på dig, det här är nyheter från VK. Nu har äventyrsspelet Combat Archery hittat till Umeå. Spelet går ut på att man utrustad med pilbåge och vadderade pilar ska skjuta på varandra på en paintball-liknande bana. Combat Archery har snabbt blivit populärt världen över och nu finns även en stadigvarande plats i Holmsund. Det är både spänning samtidigt som det är kul och det är även mer träning än vad man tror. Det är lite jobbigt att springa runt och göra squats med adrenalin i kroppen. Det är typ som en blandning av spökboll och paintball. Dryga böter eller indraget körkort. Det finns en rad trafikregler när det kommer till vinterkörning som många inte har koll på. Exempelvis att man inte får ha snö på taket eller igensnöade registreringsskyltar. Något som kan ge böter på 1500 kronor. Och har man inte skrapat rutorna ordentligt kan man förlora körkortet. 3 av 10 oäkta smycken innehåller förbjudna och skadliga ämnen. Det visar en analys som Kemikalieinspektionen låtit göra. I ett tillsynsprojekt har Kemikalieinspektionen låtit analysera 143 oäkta smycken, varav 30% innehöll farliga ämnen som kadmium eller bly. Gifterna är däremot inte skadliga så länge man inte suger eller biter på smyckena. Mer om det här på vk.se där du hittar mer om allt jag pratat om. Trevlig helg!